Är den tom? Då måste vi söka igenom ruinerna. Var försiktig. Va? En sändare från fienden? Då lyckades de ju lokalisera fiendens landstigningsplats. Vänta lite. Det är en liten strandremsa. Källviken nära ruinerna. Källviken är ett av mina hemliga smultronställen. Men det är inte särskilt lätt att hitta dit. Du kommer fatta. Hoppas vi kan få en bättre bild av vad vi står inför.
konstig plats att lasta av en massa containers på. Det finns ingen väg dit. Inte ens en ordentlig stig. Jag antar att det var så maskinerna spreds över hela Östertörn. Kolla om du kan få reda på något mer om de här containerna.
serienummer. Vänta, jag skriver ner dem. Okej. Alla bokstäver finns i både det latinska och kyrilliska alfabetet. Vi har fortfarande inte ringat in den exakta positionen på fiendens signalsändare som spaningspatrullen försökte spåra. Ja, den skickar signalen någonstans från stranden där. Så du är nära. Så var det så här det gick till? Att container placerades ut överallt i hemlighet, proppfulla med maskiner som bara väntar på att aktiveras och döda oss? Alltså det här känns som en välplanerad och noga genomförd operation. Vår fiende måste känna till miljön här omkring väldigt väl, eftersom de valde den här strandremsan av alla ställen. Du har rätt. Det här är ingen slump. Men